Nu är vi alltså på plats i Halmstad hemma hos Peter Wahlbeck. Gaston, kom! Hej. Jag brukar skämta om det som ståuppkomiker så här då va. Men nu väl snart det också inte tillräckligt politiskt korrekt. Det är inte rumsrent. Om man skämtar om rökskadade dildos så är det väl någon som pissar på sig av förnärmelse. För att de har kanske en... Sen har jag haft ateljé där borta i garaget då. Men Och de tavlorna du har, de där stora schabraken, de är gjorda i det garaget. Ja, det är bra. Nere i det garaget där. Det var mycket skapande där. Ja. Men det som är problemet med att vara när man är i garaget, det är att ena dagen är det varmt va? Som idag är ett perfekt väder. Svalt och varmt och skönt och luftigt och friskt. Sen kan det vara gassande varmt och då flyter oljefärgen ut och blir kletig. Va? Och sen kommer det in i en period av 2 veckors regn. Och då är det fuktigt. Ja, då torkar det inte. Och då torkar det inte och så slår sig virket och sånt i spändukarna. Så det är inte optimalt alls. Men nu har du exakt samma förhållanden hela tiden. Ja, precis. Men det är alldeles för liten lokal. Jag skulle ju behöva en seriös ateljé med lång framförhållning. Så man kunde planera. Och jag hade ju det när jag hade inne i gamla butikslokaler. Jag kan visa er lite Halmstad, det är ju en liten gullig stad då va. Där har du ju, titta, extra föreställning till och med. Ja, precis. Det här är ju superkul, vänta. Ja, Nej, det är på Mosebacke. Det här körde ni först på Kulturhuset? Vi hade premiär på Kulturhuset. Ja, just det. Så det här är efter dem som jag var på. Exakt. Och spänna upp den. Spänna upp den och ha en schysst ram. Så det är ju folk som gillar det, men jag tänkte att det är sån här när det krackelerar här, det är det du vill ha. Det är precis som den här heltäckningsmattan här, kolla. Jaha, det är en gammal ryamatta. Ja, just det. Som jag bara dränkt med färg. Ja. Men där man kan se din konst som man inte ser i mål, det är ju att det är roligt. Alltså, om vi säger att jag har varit din... för att du var rolig så tyckte jag om dig. Och där kan man faktiskt se din konst. Så det är ju lite så här... Jo, så är det ju. Konst kan vara ganska tråkigt också. Ja. Alla som kommer hit och undrar vad fan är det här för någonting? Det är solceller. Och det här är en orgonitkanon. Jag har en kompis som... han tror mycket på det här med chemtrails och sånt va? Ja, just det. Du vet att de här ränderna efter flygplanen då. Det är ju flygplansavgaser. Det är ju kondens från jetmotorerna va? Och så sa han, du kan få en sån orgonitkanon för jag ska flytta. Så han har gjort den här med solceller då. Solceller så driver ett batteri och så ger den ut impulser så. Du ser nu, den funkar ju. Det är helt blått. Gjorde jag ju en tv-serie med hon. Den heter ju Heja Björn. Ja, just det. Ja. Var det där? Ja, men den såg jag. Ja. Heja Björn. Då var jag ju någon slags brorsa till honom. Och då. Det var också en trevligt. Nej, var det TV4 eller? Ja. Ja. Bingo tog ju alla massa schysst. Det är Bingo som har tagit de här bilderna från showen. Jaha. Ja. Han har tagit en massa. Ja, här har vi ju Dragan. Ja, precis. Ja. Taxichauffören. Tänk att jag minns allt det här väldigt väl. Alltså, det är helt otroligt. Så det är nästan 30 år sedan. Gick ut på att Dragan har en anställd som han har fått i den pjäsen.
så går det ut på att Dragan har fått en anställd av Arbetsförmedlingen. Och han är helt värdelös, tycker Dragan då. Och det är den dramaturgin dummare. Man har en som man hackar på hela tiden. Det blir som en dramaturgi, va. Han hackar på sin anställde då, Dragan, hela tiden. Att du kan ingenting, du är kass, du är ingen... Varför fick du har dåliga betyg? Åh. Det är därför du jobbar här hos mig, för du har dåliga betyg. Åh. Varför fick du dåliga betyg? Jag vet inte, det var svårt i skolan. Jaha. Varför var det svårt? De ska ju hjälpa dig i skolan. Så han liksom hela tiden läxar upp honom då. Och det handlar lite grann om det politiska samhället. Lite grann. Och så får han då komma och börja jobba och sådär. Och sen så säger han hela tiden. Ja, den här jävla horan. Hon sa det och det och hon gjorde det och det. Och... Vem är hora? Ja, den här jävla socialkärringen. Hon är jävla hora. Det är du som är hora. Du säger alla är hora. Hon är hora, han är hora, alla är hora. Du är jävla hora. Imorgon ska du vara kvinna här på arbetsplats. Varför det? För du ska veta hur det är att vara kvinna och hora. Och då tvingar han... för alla är... jag är hora. Alla är hora. Vi prostituerar oss, vi säljer oss för att få mått på bordet. Och då ska han vara utklädd till kvinna på jobbet. Ja. Det är en jävla rolig scen. Men det var väl en jäkla succé? Ja, det var ju vi spelade i ett utsålda hus ett helt år på Mosebacke. Men du hörde inte att Micke Reuter ser jävligt bra ut när han är utklädd till tjej. Han hade ju BH och sånt ju. Och så har han ju då... Det här foton är ju... Fjante Jönsson. Fjante Jönsson. Så man äntligen får träffa Fjante Jönsson i verkligheten. Fjante Jönsson, det var så här att Christer och Stefan, de här två... Örebro. Nej, de är från Falkenberg. Ja, just Falkenberg. Just det. Christer och Stefan är från Falkenberg, två buskiskonstnärer, va? Och eller konstnärer, det är ju businessmän. Ja, men de började som två trubadurer på landsbygden, så blir det bättre och bättre och bättre. Och sen så började de göra shower och sånt. Och de har gjort massa sådana olika buskisshower på Vallarnas i Falkenberg, så här utomhusteater. Och de är verkligen profiler i den här lilla staden Falkenberg då. Men tricket är att de hade en tandläkare som var kompis till dem. Och den tandläkaren gjorde avgjutningar av deras tänder. Och så gjorde de såna här fula tänder då. Så att det här är tricket egentligen. Så det kan ni göra där hemma, ni som tittar på det här. Gå till en tandläkare. Och så biter ni bara i sånt vax. Och så skickar han den här avgjutningen till en tandtekniker. Och säger ni... gör tänder så du ser jag vill se för jävlig ut. Och det här är det tricket som de gör då i Falkenberg då. Att det är liksom att man har fula tänder. Så min karaktär, Fjante Jönsson, han är en ironi på dem. Ja, satir på dem. Och han säger det, Fjante Jönsson då. Varför är du så rolig, Fjante Jönsson? Du är en jävla rolig bomkomiker. Jag är ingen bomkomiker. Nähä? Är inte du bomkomiker? Nej. Jag är löjteskomiker. Alltså ännu värre. Ja, jag förstår. Alltså, ännu värre. Så enkelt var det. Så jag har drivit med det där liksom. Men de har gjort sån jävla framgång, de här Christer och Stefan, så du fattar inte. Det är otroligt. De har ju tjänat miljoner och de har ju köpt. De har ju det här företag som heter To Entertain. Som har köpt liksom Kina-teatern och sånt. De är delägare i Oscarsteatern och sånt. Så jag brukar säga det. Tänk vad ett par löständer kan göra. Kan bygga ett helt affärsimperium. Ja, så är det. Det är bara att gå och gjuta. Hem och gjut. En pjäs som heter Teater Fyralle. Ja. Det blir då sa de att, tyckte de då på att det var som en buskis.
Var det den jag såg på Kulturhuset? Ja, Det måste det vara. Teater för alla på Kulturhuset och sen så gjorde vi en föreställning som hette Ballett för alla. Ja, men det var nog den Det första. var lite ballett och dans Nej, det var och den movement. första. Det var den första. Ja, För där var han den där Dragan. serben var med där. Dragan ja. Ja, för Dragan var inte med i Ballett för alla. Nej. Han var lite för hård för det. Ja, precis. Alltså då när det precis hade börjat då, det här från 1989. DN på stan, Klassens clown står upp då. Det här var nog det första stora reportaget då. Men sen, man märker ganska fort att det var mycket så här, Är den är en galning? galning. Det blev ganska mycket sånt. Ganska fort. Vad berodde Alltså det på nu då? snackar vi 98. Varför hamnade det där då? Nej men 96, 95, 96 då var det att media mer eller mer märker man här. Det är så uppenbart när man läser de här. Och att de När man ändrar. läser de här olika tidningsartiklarna att hur media ville få in mig i ett fack som knäppskalle, galning. Men vad berodde det på? Crazy. Du sa aldrig för mycket eller vad? Du sa inte Ja men om man inte är mainstream, om inte man är slick Nej. och det här, gör det här normala. Du vet va. Då, jag menar en låt som Ullared till exempel, det är ju liksom en slags konstmusik, lite knäpp. Folk visste inte vad då märker man direkt att det var den här galningen då. Jag var med i Smash. Känner igen det. Tennis-tv-serie. Det var väl en jättesuccé? Ja, var det inte var en jättesuccé med många avsnitt och så. Men då parallellt så hade jag ju även konstutställningar så. Så det började ju med ganska tidigt faktiskt. Då. Boken ska handla om min uppväxt på Vallås. Hur det var att vara förortsunge, skilsmässokille, morsan. Den tiden Sverige med fritidsgårdar, hur man började med teater. Hur det gjorde att man blev ganska duktig, glider in i stand-up comedyn. Hur det är med familj, hur de här Fyralle-äventyren och konstnärlighet och sen lite grann om... Och Fyralle, var kommer det ifrån? Just. Ja, det var ju att det här Fyralle, det här är vår andra skiva. Vi gjorde 4 skivor. Och det här är vår andra skiva, den hette bara Music Falle 2 då. Det var egentligen du vet sån här Absolute Music. Det är en skivetikett. Ja, just det. Det fanns då ja. Det fanns i Tyskland. Och då var det musik för alla. Det fanns jazz, tango, klassisk musik, allt möjligt. Rock ja. Och då så bara snodde vi det. Att det blev på tyska liksom. Så blev det Fyralle. Ja. Äntligen ny skiva. Äntligen. Det var ju ingen hade längtat. Ingen hade brytt sig. Men ändå, äntligen. Ja, men någon måste ju ha köpt dem. Jag skämtar ju om det liksom att man kan köpa brandskadade dildos. Ja. Till och med det. Liksom, vad ska vi göra med dem? Nej, Ullared, ja, där. Det går att sälja. Får jag lov att köpa? Ja, för fan kärring. Köp dildos. Ser du inte de ligger i korgen? Det står ju 3 för 1. Ja, det är billigt. Ja, det är hysteriskt. Helt hysteriskt. Här är ju lite roligt, alltså du vet, lite sightseeing. Vi har ju inte all tid att lägga ner hur mycket tid som helst i den här filmen. Va? Det är redan för mycket jag står och tjatar. Men jag Vi vill har ändå material. visa den här statyn, för det är ju jävla unik va. Att vi i Halmstad har en sån fet Picasso-staty. Ja, det är helt otroligt. Du vet, det är bara 15 städer i hela världen som har Picasso-statyer. Och Halmstad en. Halmstad en, Kristinehamn har en. Stockholm. Stockholm har, på Skeppsholmen vid Moderna Museet, så har de en hel skulpturgrupp som heter Frukost i det gröna. Snacka om Halmstad, så är det någonting att vara stolt över, så är det verkligen den här. Alltså. Det är den här och Peter Wahlbeck. Och Gessle. Gessle, just det. Fan.
Men Halmstad råkar ut för det precis som alla andra städer på 70-talet blev ju slaktade när sossarna skulle bygga sina Ja, just det. Domus och Just Konsum det. och sånt. Och, Mm. du vet, då var det ju total slakt. Va? Men vi måste göra en liten hint också. Din son ska göra någonting i sommar. Ja, Och det måste vi ta med. ja, och det är ju det som är grejen. Att Det får han vi ska inte ju missa. spela Per Gessle, vet du. Min store grabb, han är ju 22 nu. Han ska ju spela Per Gessle i en långfilm som handlar om Gyllene Tider när de bildade bandet då, va? Den heter Sommartider, va? Ja, precis. Och den har premiär nu. Rena turen alltså att han... Den har premiär nu, juli eller? Ja, juli, 17 juli, ja. Ja. Så jag har ju alltid häcklat honom under åren, va? Samma här. Han har ju liksom häcklat han lite grann Det är sådär. samma här. Så då blir han då... Efter det, Ja, nu får du vara snäll mot Per Gessle. Titta här, Ja. visst är det vackert? Ja, fint. 3 hjärtan då, va? Påminner lite om Serbiens. Det är så här. Fan att inte jag fick det jobbet. Det hade jag velat ha, det jobbet. Va? Ica. Ja, fy Va? fan. Tänk, han Paul heter Är det så jävla roligt? han. Är ju, tänk, fattar du, han har ju Den dragit där in killen. miljoner på bara liksom göra lite reklam för mat. Alltså, det är ju... Ja, men är det så jävla Men roligt? det är så jävla bra. Det är så perfekt. Tänk vilka tavlor. Vilka priser på tavlorna. Ja, det är så du tänker. Och nu för tiden så kan det uppfattas lite rasistiskt att du skildrar en invandrare. Men då på 90-talet när jag höll på väldigt mycket med Dragan, då var det ingen som brydde sig. Alla bara tyckte det var kul, va. Idag är det lite känsligt liksom då, va. Men alltså Dragan, han var ju också sån när han i de här teater för alla liksom att du kommer, jag ska säga till dig, kom hit. Du ska lyssna varje dag, du kan ingenting, du är helt lobotomerad.